När du börjar nytt jobb, första dagen på jobbet, det är din arbetsgivare vill se, det att du verkligen vill vara där. Så se till att komma i god tid. Börjar 8, var där 7:30. Se till att du är den som engagerar dig, ställer frågor, inte bara försvinner in i hörn. Gå inte hem 5 när alla andra går hem, utan stanna kvar. Du behöver stanna kvar flera timmar, men stanna kvar någon halvtimme åtminstone. Du behöver inte springa därifrån. Får du läxor, övningar som du ska göra, se till att plugga. Se till att lära dig produkterna som du ska sälja, så att du verkligen visar engagemanget. Och kom ut och vara hjärtligt glad och positiv. Var inte ute och svira hela natten och kom halvtrött bakis, utan se till att vara där och alltid positiv. Var frivillig. Var där, töm gärna diskmaskinen. Se till att du är den som är mest engagerad, mest positiv. Men checka av, bra. Klädsel, även om du får ta på dig vad fan som helst, ha lite stil.